Apoteket har valt att ta bort en ingredienstyp som heter cykliska silikoner från alla hud- och hårvårdsprodukter. Men vad är cykliska silikoner? Cykliska silikoner, eller som det egentligen heter, cykliska siloxaner, en grupp ingredienser som är väldigt vanligt förekommande i kosmetiska produkter. Det gör så att krämen smörjs in lättare och den har en antistatisk effekt, vilket är väldigt viktigt för håret och finns mycket hårprodukter då. Den vanligaste formen heter cyklopentasiloxan.